Damberg. När är Simon Funktionsmissar? Ja, nu ska vi upp här på en intervju som jag tänkte att det ska ta ett helt nya höjder. Ja. Hur känns det? Lite nervöst, men jag känner det känns bra så länge vi pratar, tror jag. Okej, okay. Men då kanske jag ska ta en tyst minut här. Och jag har lite frågor här till dig. Jag börjar med att fråga om det är första gången du åker atmosfär? Nej, jag tror att det är andra gången. Så jag har åkt en gång förut. Okej, och om du ska gå in på lite andra ämnen så undrar jag vad du tycker om vi ska satsa på bostadsrätter eller hyresrätter? Hyresrätter. Okej, och tycker du bäst om Sara Larsson eller Swedish House Mafia? Sara Larsson. Äter du kött eller vegetariskt? Äter ganska mycket kött, men jag försöker äta lite mer vegetariskt, men jag äter mycket kött. Tycker du att vi ska bostadsgaranti för ungdomar? Det vore jättebra. Sundbyberg kommun har faktiskt lyckats med det, men det är väldigt få kommuner som klarar det. Borde vi sänka kvaliteten på bostäder för att få in fler, för att kunna bygga mer bostäder? Nej. Vill du begränsa vinster i vår välfärd? Ja, det vore rimligt att mer pengar går till välfärd. Ligga då? Ska det krävas ett samtycke för att kunna ligga? Ja, det tycker jag. Okej, då undrar jag om vi ska lagstifta för högre löner för kvinnor. Jag tycker vi ska lagstifta om att se till att man visar på diskriminering så att kvinnor får samma rätt som de ska ha rätt till löner och kvinnor. Bör alla gymnasieutbildningar vara högskoleförberedande? Ja, men du ska kunna välja bort om du inte vill ha det själv. Ska vi förbjuda engångskoppar för kaffe? Är lite splittrad. Jag tror inte det, för det kan behövas. Nu är vi på toppen! För Sverige kanske går ut ur EU.